Nu när skillnaderna i svenska och svenska som andraspråk är tydligare i våra kursplaner så har allt fler sett, både på huvudmannanivå och skolnivå, att det finns ett behov av att utveckla ämnet svenska som andraspråk. Vi kände ett behov av att ha en forskningsanknytning till vårt arbete i kommunen. Vi tog kontakt med Stockholms universitet och Nationellt centrum för svenska som andraspråk. Vi har två olika men likvärdiga svenskämnen där den största skillnaden är att svenska som andraspråk genomgående ska präglas av ett andraspråksperspektiv. Mm. Och dessutom så har ju svenska som andraspråk en heterogen målgrupp. Det är från elever som är nybörjare i svenska till elever som är på en avancerad nivå. Och det här, det ställer ju krav både på genomtänkt organisation och på undervisningen. Ja, och det här är ju svåra frågor som man kan behöva hjälp med. Och är man i startgroparna när det gäller att planera för eller precis har kommit igång med ett utvecklingsarbete kring SVA, så kan man kontakta oss på Nationellt centrum för svenska som andraspråk. Mm. Och här kan vi bidra med både input och stöd. Vi kan fungera som bollplank under hela processen, hålla i workshops, föreläsningar eller kanske en hel lång utbildningsinsats. Och i det här arbetet så utgår vi från forskning men också i allra högsta grad utifrån de förutsättningarna som råder på plats. Anledningen till att vi har gjort den här satsningen på svenska som andra språk handlar ju om att vi tittar noggrant på våra resultat, och då ser vi att vi har två ämnen i Uppsala som sticker ut, och det är matematik och det är svenska som andra språk. När vi har tittat närmare på det här så ser vi att det är egentligen tre delar som vi har behov av att utveckla, och det är att utveckla processen för beslut om vilka elever som ska läsa svenska som andra språk. Vi har ingen likvärdighet vad det gäller beslutsprocesserna. Vi behöver också jobba med att utveckla tjänsteplanering och organisering av ämnet. Vi ser att det finns stora skillnader mellan våra skolor i hur man har tänkt och hur man organiserar ämnet. Det har ju naturligtvis betydelse vilket stadie vi pratar om. Sen den tredje delen handlar ju naturligtvis om att utveckla undervisningen i svenska som andraspråk. Det som har varit väldigt lyckat i Uppsala så är det vår tanke om att utvecklingsprocesser förutsätter samverkan mellan alla nivåer i styrkedjan. Det är viktigt att man jobbar tillsammans, förvaltning, skolledning och lärare. Det själva genomförandet har vi fått ett otroligt fint stöd ifrån NC som har hjälpt oss med att föreläsa. Och det har vi haft föreläsningar först för skolledare inom Uppsala kommun och sen även för SVA-lärare. Och så sen så blev det liksom en sammanstrålning på slutet, en workshop, en gemensam workshop där både skolledare och svarlärare sammanstrålade på Gillet här i Uppsala. Och det blev verkligen ett lyckat event. I den här satsningen har vi tagit stöd av Skolverkets artiklar som är de som handlat om själva svarämnet i sig, att det är ett behovsprövat ämne. Om hur man organiserar för SVA och sen också det här med själva kartläggningen, hur man kan tänka och få stöd. Vad vi kommer att fortsätta med här i Uppsala det är att vi har skapat ett team för nyanlända och flerspråkiga elever, och de kommer att få fortsatt uppdrag kring det här med utveckling av svenska som andraspråk. Och då behövs det ett samarbete med NC för att vi ska få kraft att jobba vidare med den här frågan. Vi ser också ett behov av att vi måste jobba med att ge faktiskt bättre förutsättningar. Resurstilldelningen till skolan måste vara
på ett sådant sätt så att det går att organisera svenska som andraspråk på det sätt som det egentligen är tänkt. Om det finns andra kommuner ute i landet som har funderingar kring att satsa just på SVA-ämnet, fundera inte bara utan ta tag i det här och satsa på det. Sen är det också ett medskick att för att lyckas med det här så behöver man en partner att samarbeta med, och då har NC varit ett starkt stöd för oss i det här arbetet.